Ja, det är sällan jag känner mig liten, men jag verkar ha mött min överman. Ja, hej och välkomna till Inet. Jag står här med Cooler Master Cosmos C700M, deras uppgradering av förra årets modell C700P. Vi har en rad olika nyheter här som vi kommer gå igenom, men den första och största kanske är att de har adresserbar RGB. Och den här enorma chassiserien är ju för dig som vill kunna leka runt och flytta runt precis hur du vill. De här är väldigt modulära, de här chassierna, och har, som ni ser, väldigt gott om plats för i princip allt. Så vi tänkte gå igenom den nu och kika vad det är för nyheter den har att erbjuda. Om vi börjar med den största kosmetiska förändringen så har C700M adresserbar RGB inbyggt. Det är väldigt snygga ljusstarka lister både undertill i fronten och där uppe. Om vi börjar kika här på fronten så ser vi att den då ligger i linje bredvid den här aluminiumpanelen vi har i fronten. Och kikar vi på RGB:n här nere så ser vi att den speglas väldigt snyggt i de här benen som alltså är aluminium, så att det blir en väldigt snygg reflektion av det. Detsamma gäller även här uppe där vi också har, fast då är det handtag då i aluminium. När vi ändå är uppe och härjar så kan vi påpeka att de har en ny topppanel. De har alltså skurit ut ett mönster här i aluminiumpanelen som ser ruskigt bra ut. Vi har också dammfilter undertill som täcker då alla de här små hålen. Kikar vi på IO-panelen som också den är aluminium så har vi ganska mycket att välja på. Om vi börjar från vänster så har vi här en fläktkontroller som man då kan välja, och det är de här 4 inkluderade fläktarna. Men det finns ytterligare 2 platser att stoppa i egna fläktar. Kikar vi på ingångarna så har vi 4 stycken USB 3.0 Type A. Sedan så har vi en Type C och det är en 3.1 Gen 2. Vi har en reset-knapp, en power-knapp och så har vi en 3-polig för mikrofon och en 4-polig för hörlurar och mikrofonkombo. Och längst bort här så har vi RGB-kontrollen som man då använder för att skifta mellan olika effekter. Och hoppar vi ner till frontpanelen så fortsätter den här aluminiumpanelen i mitten av fronten. Och som sagt så har vi ju då RGB-slingerna precis bredvid där. Vänster om det så har vi en ljusare silver plastpanel som ser väldigt bra ut i finishen. Utanför där så har vi små intagsfilter och sedan så har vi de här numera ikoniska böjda panelerna. Så på baksidan så har vi en plåtpanel som är knockad och inböjd mot fronten. Och på andra sidan så har vi motsvarande fast i härdat glas. Och längst ner på fronten här så har vi fläktfiltret som man bara drar ut, och det är hela vägen bak som täcker hela undersidan. Hakar vi loss frontpanelen så ser vi att de använder krokar som hänger upp den. Vi har också stift, och de här stiften strömför då LED-belysningen. Och anledningen till att vi har krokarna är att man kan hänga hela fronten, för vi har nämligen ytterligare en panel bakom som ni ser då med dammfilter även där. För det är nämligen så att den här har 2 stycken 5,25 tums platser. En är inkluderad och en är valfri. Så det är upp till dig om du vill plocka av eller hänga den när du vill få lite bättre luftflöde eller komma åt det som är bakom. Vi har fortfarande en upphängd glassida, alltså vi har gångjärn. Skillnaden mot förra gången är att vi nu har ljusare tint på glaset så att man ser bättre vad man har i. Så det är alltså magneter som fäster, och så är det bara att trycka ut den och öppna när du vill. Hoppar vi in på insidan så hittar vi ännu flera nyheter. De har stuvat om ganska mycket i chassit. Dels så har vi en ny grafikkortsupphängning som vi kan använda alltid att ha helt stående för vertikal montering, men den går även att vinkla så att man kan ha grafikkortet så här. Och med grafikkortet monterat lutat så här så får man ju dels se hela grafikkortet, men vi får även gott om lufttillflöde. Ett problem med helt vertikal är ju att glassidan ibland kommer väldigt nära beroende på hur tjockt ditt grafikkort är. Men här så kan du alltså välja. Och vi får med en 40 cm lång riser-kabel som vi då använder för att koppla från vår PCI Express till grafikkortet. Men varför så lång då? Det är nämligen så att den här går att flytta med den här sidan här. Lika med att man kan ha grafikkortet liggandes så här neråt. Ungefär i den här vinkeln skulle man säga, fast hela vägen in då. Detta kanske inte är en lösning för alla, men det är väldigt kul att se att man har valmöjligheter. På tal om valmöjligheter så har vi då 3 stycken nya 2,5 tums platser. Vi har en som är förmonterad på shrouden och så har vi ytterligare 2 där. 3,5 tums platserna som alltså är kombinerat 3,5 och 2,5 går att ta bort.
kan du sätta den där istället om du så vill. Eller så kan du fylla på med fler sådana här. Det ingår en extra i paketet. Plus att det finns 2 under shrouden. Om du skulle vilja skapa utrymme där så kan du då flytta ut de som är under här att sätta upp här. De här SSD-platserna går även att använda för att fästa din reservoar om du så vill köra med vattenkylning. Och på tal om vattenkylning så har vi gott om plats här. Vi har upp till 420 mm här i fronten om man tar bort konsolen för 5,25 tum. Radiator plus fläkt kan vara upp till 55 mm här i fronten och upp till 70 mm här i toppen, som också den har stöd för 420 när man har tagit bort sin 5,25 tums plats. Som standard så har vi vanlig upplägg för E80X, alltså att det går att gå hela vägen ut hit. Vi har breda och stora gummibussningar här för kabeldragning, 3 stycken, samt hål längs egentligen hela runt om här för att komma direkt till sina kontakter. Vi har 3 stycken inkluderade fläktar, 340 mm i fronten samt en här på baksidan. Alla de här är ju då en del av den här fläktkontrollen som vi kommer komma till senare. Men det som är intressant med det här chassit, det är att man kan vrida och vända precis hur man vill. Hela den här biten går att plocka loss och vända. Du kan alltså få IO-plåten uppåt om du så vill, eller du kan även vända på den här och invertera den upp och ner så att du kan ha reservoaren på annan plats, eller om du, det finns oändligt med valmöjligheter. Och om vi till exempel vänder så att vi har moderkortet med IO-plåten uppåt, skorstenseffekten alltså, får vi även med en annan konsol som vi kan byta ut och föra av baksidan. De här tjocka stora hålen här är för att kunna dra kablarna från IOn, så man har alltså kablarna inne i chassit som sticker upp här och så dras de bak till utsidan. Sammantaget väldigt intressant inre. Jag personligen hade till exempel flyttat den dit, tagit bort de här 2 och kört på vertikal. Så jag kör 3 RGB-diskar här och det absolut fetaste RTX-kortet jag kunde hitta, som då får ha hela sin hedersplats här. Hoppar vi över till baksidan kan vi börja med att nämna att även den plåtpanelen där har gångjärn som är enkel att haka av hela om man vill jobba ostört här på baksidan. Vi kan väl börja med det uppenbara, kabelhärvan. Det är mitt fel, det kom fint paketerat. Skyll inte på dem. Vi har tagit ut vårt nätagg här igen. Och med all den här funktionaliteten så blir det ju gott om kablar som standard för alla de här IO-grejerna och för fläktarna. Men de har löst det väldigt snyggt här genom att dra dem i små kanaler redan från början som har små kardborreband här för att lägga till ytterligare. Så här kan man leka runt och kanske till och med bunta ihop de här och flytta dem och dra sina egna kablar om man så vill. Väldigt gott om valmöjligheter. Hoppar vi till fläktkontrollen så ser vi att de här 4 stycken fläktarna är inkluderade som standard och så har vi ytterligare 2 fyrpin lediga. Vi har också RGB här och med allt detta så krävs det ju ganska mycket ström. Och då har de valt att använda Molex för SATA klarar inte av att putta ut så mycket ström på en enda anslutning. Vi får även med en RGB-splitter som går på SATA. Och den här fläktkontrollen ockuperar en av de här 2 stycken 2,5 tums konsolerna. Så vi har alltså en ledig här för en SSD. Och tillsammans med de 3 som vi har på andra sidan så har vi alltså 4 stycken 2,5 tums platser som är dedikerade för 2,5 tum. Men vi har även här undangömt 2 stycken 3,5/2,5 som vi kan använda utöver de 2 som är inkluderade här och den som man får till separat. Och generellt med kabelhanteringen så har vi gott om valmöjligheter här. Dels många hål och sen hela den här. Den här tar ju ganska mycket plats som standard, men även om det inte syns här på bild så går ju panelen ganska långt ut, så vi har ändå ett par centimeter utöver detta att röra oss med. Men vi har också en täckplåt för kabeldragningen som medföljer som standard, så man alltså bara trycker in kablarna och så fäster man den med 2 skruvar. Och här på baksidan ser vi alla de här skruvarna runt om då som gör att man kan lossa på hela insidan, hela innanmätet. Även denna då går att lyfta bort. Med andra ord så kan du flytta runt och leka i oändlighet i princip. Vi kommer inte kunna visa alla valmöjligheter, men valmöjligheterna finns där. Och hoppar vi ner till botten så ser vi till exempel om vi drar ut fläktfiltret att det är det som är själva botten. Det är nämligen så att det går att köpa till en konsol här för botten som gör att man kan sätta in en 240 mm radiator för dig som vill ha ytterligare kylning. Det är nog väldigt specifika fall när man vill ha det. Till exempel bör man antagligen ta bort alla 3,5 tums platser och shrouden för att få någon effekt av det, men det finns åtminstone valmöjligheten. Och för att skapa rum så har de en upphängning för nätaggregatet som är ATX med väldigt gott om djup här. Det går att plocka loss hela den här om man så vill. Det är några skruvar för att göra det dock. Annars är det ju väldigt trevligt att kunna jobba även underifrån, så om man välter hela chassit så kan man komma åt kablarna även efter installerat. Eller så plockar du bort shrouden så att du får helt fri lejd.
Hoppar vi över till baksidan så kan vi börja med att rycka loss denna. Det här är ett stycke plast som egentligen bara ser till att få fulländat hela den här formen. Men den har inte så mycket mer funktion än så den tar vi och lyfter bort för att komma åt baksidan. Ja, det är inga konstigheter här på baksidan. Vi har en 140 mm fläkt inkluderad, men vi kan sätta 120 eller 140 och då är det även radiatorer om vi så vill. Hålet för att dra igenom kablar eller slangar har gummibussning, snygg detalj. Vi har även PS... Jaha, det är moderkortet. Den här har ju plats för stora moderkort, så de har till och med 8 stycken expansionsplatser, inte 7 som är normalt för ATX annars. Nere här har vi ytterligare ett hål som kanske kommer väl till användning om man kör lutande grafikkort eller vertikal. Så man kommer åt direkt till portarna utan att plocka ur expansionsplatser. Och här nere har vi då själva konsolen för nätaggregatet. Och kör du skorstensvarianten, alltså att du har ion inuti chassit, så är det alltså den här plåten som man kan köra istället. Så man kan dra kablar genom här eller här. Ja, då var vi klara och jag känner att jag har besegrat den här lilleputten nu. Så den var inte så stor ändå. Ja, nej, skämt åsido, det är ju ett väldigt stort chassi. Men den har också plats för extremt mycket och är väldigt roligt att bygga i. För allting går ju i princip att anpassa för hur man själv vill ha det. Och med ett nytt sexigare utseende och vertikal GPU, eller på sniskan om man så vill, gör det här till ett mer attraktivt chassi än sin föregångare. Och det avslutar vår genomgång av Cooler Master C700M. Jag är Johan på Inet. Vi ses nästa video.